Godmorgon internet. Um, det är rätt uppenbart att det börjar bli lite grann som en familj runt en sak idag. Jag älskar, det. jag älskar hur, hur upprörda många i familjen har varit på att jag inte har pratat om Google Stadia. Stadia. Um, den här spelplattformen som Google lanserade för, vad är det nu, tre veckor sedan. Um, och, och Ibland blir det ju så, alltså det händer ju så mycket på internetet så att ibland hinner man inte med att prata om allting. Jag hinner i alla fall inte med att prata om allting. Och sen börjar det kännas lite gammalt och sådär. Men det har faktiskt varit relativt sett en liten folkstorm i, i mina inkanaler. Varför, varför, varför säger du ingenting om Stadia? Eh, och Det är klart jag ska göra det. För så här. Google har alltså då lanserat en, en online-spelplattform kan man väl kalla det, som bygger på att du, uh, det är lite grann som de gamla tunna klienterna. Eh, ni vet när vi, på, på stordatorns tid. Att, att all processorkraften ligger i molnet och där sker allting och sen så skickar du i princip bara bilden över nätet till din dator. Och, och här ska vi säga här är det ganska maffiga grejer man lovar att man ska skicka. Man pratar om, initialt skede när den här tjänsten släpps, att den ska klara 60 frames per sekund, 4k upplösning, surroundljud, HDR och så vidare. Man har också redan nu gått ut och sagt att 8k 120 frames per sekund kommer senare. Och det här är, det är väl en av de sakerna som folk har stutsat över när det gäller den här tjänsten. Att herregud, hur ska, hur ska man kunna leverera den kapaciteten eller den spelupplevelsen? Och... För det första så kan vi säga, alltså usecaset är ju helt klart. Att du, du liksom i vilken enhet som helst, om du sitter på en mobiltelefon eller en padda eller en dator eller en stationär dator eller en spelkonsol, så ska du kunna spela spelet med samma upplevelse. Alltså den, den hårdvaran som du sitter på ska egentligen inte begränsa det som händer. Så allting med, med GPUer och rendering, det liksom, det flyttar man till molnet istället och har utvecklat speciella chip för det här då som, och, och förmodligen massor med speciell mjukvara som ska möjliggöra det här. Men man kan nog också konstatera att det är tveksamt om det finns kapacitet idag rent generellt för att kunna flytta de här datamängderna som behövs för att det här ska bli en bra spelupplevelse. Och då kommer jag att tänka på en gammal, en gammal investerarpresentation. Den är säkert 15-20 år gammal nu. Ehm, 15 i alla fall. Ehm, som Google gav, där man sa så här att när vi utvecklar tjänster så bestämmer vi oss för att initially ignore CPU power, storage capacity, bandwidth, screen size even ignore monetization. Focus on the user and the rest will follow. Och då menar de alltså att utvecklingen hinner kapp, Den tekniska utvecklingen går så snabbt idag att du kan bygga tjänster och ha dem på plats och sen kan allting annat komma i kapp Även om det inte är perfekt från början. och Det där tycker jag är lite spännande. Jag kommer ihåg till exempel när vi kickade igång aftonbladet.se en gång i tiden. När mediebranschen blev förälskad i internet första gången. Från 95 och framåt där ett par år. Då var det ju Aftonbladet och alla andra satsade stenhårt på, på internet också. Sen så fick vi den här dotcom-kraschen när, när internet dog. Och det berodde ju naturligtvis på att det var upplöst. Va? Det fanns inte tillräckligt mycket kunder och användare och tillräckligt mycket människor helt enkelt på internet på den tiden runt mitten på 90-talet som kunde liksom motivera de här investeringarna som gjordes och så. Och då valde de flesta mediebolag att backa tillbaka medan Aftonbladet liksom hade sin bild av att ja men det här kommer att funka en dag. Det, liksom, det kommer att komma tillräckligt mycket folk för att det här ska bli bärkraftigt. Höll i och var då på plats när folk började komma, när man liksom, när nätet tog fart. Och, och det har ju gett dem en fördel som de på många sätt lever på redan idag. Ett annat exempel är ju Netflix som redan 2007, då ska vi säga 2007 i USA, så var internet riktigt, riktigt sunkigt fortfarande. Men när man strax efter 2000-talet faktiskt började fundera på att vi kanske ska slippa skicka DVD och försöka göra det här över nätet istället. För att man utvecklar en speciell box, den här Netflix-boxen som du då skulle tankas ner filmer till över natten så de var på plats så du kunde titta. För det, det man ville lösa, det man ville bort ifrån det var ju det här skickandet av, av DVD och fram och tillbaka. Men när man var färdig att lansera boxen så hade Youtube börjat hända och man konstaterade att men internet, alltså strömningskapaciteten kanske ändå är tillräckligt bra för att folk ska tycka det är okej. Okay. Och så skrotade man boxen, lanserade sin streamingtjänst och resten är historia. Man har ju var tidigt ute där. Och nu är det då, alltså spelområdet är ju superhett. Va? Det är ju från Apples fumliga försök med arcade till, till hur vi har proffsspelare idag som, som lever på att spela dataspel och, och e-sport har ju blivit superhett. Alltså det, det är ett otroligt stort område. Och det är klart att alla plattformar som, som kan försöker röra sig in på detta området. Redan på plats så finns ju äh, Sony med sin, vad heter den? Den heter Play Now va? ps Now heter den, runt Playstation 4. P.S. now, eh, Microsoft har lanserat Xcloud och nu då Google Stadia. Vi har, eh, ska vi se här, eh, Tencent är på väg ut i Kina med en koppling till QQ, ska göra samma sak också, en sån här strömmande speltjänst. Och, och Walmart som har satsat jättestort på e-sport i sina varuhus Så de flyttar nu in här också eventuellt, vi vet inte än men det verkar så, som att de också flyttar in på det här området. Och det är det är otroligt spännande och det här är ett, eh, en möjlighet för oss allihopa som är nyfikna och intresserade att hålla ögonen ganska tidigt fortfarande på, ungefär som elskotrarna igen. Jag vet det är så mycket som rör sig in på det här området nu. Att vi kommer att se en, en enorm innovationshöjd både tekniskt och innehållsmässigt, kommunikativt, eh, affärsmässigt. Hur ska man liksom hantera affären här? Eh, jag vet PS Now till exempel kostar väl bara, en, vad kostar de? 9 dollar? Vänta ska vi se, vi måste kolla det för det här är rätt intressant. Eh, eh, eh. Ska vi se, Xcloud Price vet vi inte än. Eh, PS Now Price. Ja ah, men kom igen. Ah, jag hittar det inte nu. Jag hade det i mina anteckningar här. Men det är ju i alla fall eh, billigare att prenumerera på PS Now än vad det är att, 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 att köpa ett spel. Eh, långt mycket billigare naturligtvis. Så jag tror det var så här, utslaget på året så räcker det att du, att du spelar två spel så har du liksom tjänat på PSNR istället. För, ah, det är mycket runt detta. Ni hänger på va? Eh, jag ska försöka se till att och, och, eh, och ha lite ögon på detta åt er också. Eh, det kommer mer sak idag på temat. Måndag, måndagar, vad ska man säga? Vi ses imorgon. Tisdag morgon, ny rensaker idag. Då lovar jag att hålla fem minuter och vara ännu mer stringent.